Ja, vad vill du? Jag vet vad som har hänt. Och jag vill att du ska veta att jag finns här för dig. Om du vill ha mig. Jag vet hur det känns att vara själv. Jag vet hur det känns när folk tittar på en och vet att man är själv. Jag tänkte att vi kanske kunde vara själva ihop. Nej. Nej. Nej, jag vill inte ha dig. Du är min typ. Jag vet att människor verkar tro att jag är en sorts typ. För egentligen är jag en annan sorts typ. När jag är ensam då är jag en annan sorts typ. Vill egentligen är jag minst 20, kanske 30 olika typer. Bland annat till och med jag har svårt att välja. Så kan jag allt det där normala också. Tvätta och stryka. Koka ägg, koka potatis. Ja, koka alla sorters grönsaker och steka också. Ja. Det kan ju vara intressant för dig. Nej, jag menar hur du ser ut. Hur ser jag ut? Ja, jag vet. Hur vill du att jag ska se ut då? Jag vet inte någonting. Jag tycker om kvinnor som ser ut som Dalkulle. Dalkulle? Med daladräkter? Ja, nej, jag vet inte. Det var något jag sa. Det gör ingenting. Det gör jag hela tiden. Jag bara pratar. Inte jag. Var det något mer?